Det har gått några månader sedan det senaste avsnittet av judefrågan. Och mycket har hänt sedan dess. Kriget i Gaza har tagit slut. Enligt president Trump rör det sig om den eviga fred som vi alla väntat på i 3000 år. Vi får väl se. Men gisslan är tillbaka. Alla de som fortfarande var vid liv när vapenvilan trädde i kraft är nu hemma. Och alla utom en av de döda har också återlämnats. Jag fick själv uppleva detta krigets slut på plats i Israel. Jag var faktiskt till och med på gisslantorget i Tel Aviv när vapenvilan nyss offentliggjorts. Det var något som jag kände att jag inte fick missa, så jag tog taxin dit mitt i natten. Och det var såklart en djupt berörande upplevelse. 2 år tog det från den 7 oktober tills dess att kriget tog slut. Nästan på dagen. 2 år som förändrat livet för så många människor runt om i världen. För judar, för deras vänner och deras fiender. Själv har jag flyttat tillbaka till Israel nu. Det är alltså inte första gången jag bor i Israel. Jag flyttade hit för första gången när jag var 20 år. Och sedan har jag varit tillbaka i Sverige under 2 omgångar. Av olika skäl. Men nu är jag så här i Israel igen. Och jag hoppas att det är för gott. Så i grunden har kriget som började den 7 oktober förändrat mig. Så jag faktiskt har svårt att förstå varför. Vilka skäl det var. Jag vet vilka skäl det var. Det var skäl relaterade till min karriär som fick mig att flytta tillbaka till Sverige i slutet av 2021. Och jag förblev i Sverige nästan 4 år. Men att veta att skälen var dessa och att fortfarande kunna känna dem, det kan jag inte riktigt. Jag frågar mig, vad tänkte jag egentligen? Ja, fast egentligen vet jag ju det också. Jag vet vad jag tänkte i sak, men det känns så främmande för mig idag att jag har svårt att artikulera det. Även det är en sanning med modifikation. Jag skulle kunna hitta orden till det, men det skulle vara svårt för mig att säga dem. Det känns fel helt enkelt att uttala de orden, att beskriva det. Så främmande känns det för mig. Så därför väljer jag att inte göra det. Utan jag säger istället vad jag känner nu. Och det jag känner nu är att hellre en enrummare med kokvrå och utan varmt vatten i köket och med sporadiska kackerlackbesök i Tel Aviv än en modern bostadsrätt i Malmö med gym och bastu i källaren eller vad helst annars som Sverige hade kunnat erbjuda mig för tillfället. Och varför? Ja, för att Israel är hem. Det är bara här som jag kan känna mig hemma. Ja, jag föddes och växte upp i Sverige och jag har fina minnen från barndomen och ungdomsåren i Helsingborg. Det är sant. Och Sverige kommer alltid att ha en speciell plats i mitt hjärta. Den svenska sommaren, när den väl infinner sig, är magisk. De sena kvällarna och de ljumna vindarna, doften av syren och daggstängt gräs. Frödings och Dan Anderssons dikter. Jublet från Olympia när HIF gör mål, när de nu gör det. Stenarna där barn jag har lekt. Allt detta gör mitt hjärta varmt när jag tänker på det. Men det är inte längre hem. Utan mitt hem är på Medelhavets östra strand, mellan floden och havet. Och jag vet att jag inte är ensam. Flera andra svenska judar har redan flyttat. Och andra är på väg. Och det var faktiskt ämnet för en intervju. Eller rätt sagt, det blev ämnet för ett smärre medialt drev i dagarna innan jag flyttade till Israel på grund av en intervju. Jag och en god vän, vi intervjuades i Sveriges Radio om våra upplevelser om antisemitism i Sverige. Jag berättade om mitt beslut att flytta till Israel och Sveriges Radio inkluderade i sitt reportage förutom min berättelse även statistik som pekade på en ökning av antalet judar som flyttat från Sverige till Israel. Tillförlitligheten i dessa siffror blev dock kraftigt ifrågasatt av diverse vänstertyckare som upplevde just detta.
just detta att judar flyttar från Sverige till Israel på grund av Palestinarörelsen och på grund av den verklighet som massimmigrationen från Mellanöstern fört med sig. Det upplevde de tydligen som synnerligen besvärande. Och jag kan faktiskt förstå varför de upplevde detta som besvärande. Varför de kände sig tvungna att reagera. Varför de gick ut och skulle ifrågasätta, som vi ska gå in på både siffrorna och mig. Invandringsfrågan är nämligen, helt oavsett vad folk uppger i diverse opinionsundersökningar, den absoluta vattendelaren mellan höger och vänster idag. I Europa i stort, men även i Sverige. Det är så det politiska landskapet orienterar sig. Att svenskar, icke-judiska svenskar, upplever det nya Sverige som mindre behagligt än landet som nyss fanns. Det är tydligen inte så besvärande i det offentliga samtalet. Men att judar, en utsatt minoritet, och historiskt och förmodligen fortfarande den mest utsatta minoriteten, att många av judar inte känner sig trygga i Sverige, det är ett problem för vänsterns narrativ om att invandringen från Mellanöstern i sig är oproblematisk. Att det är om det nu finns problem så har de andra saker att göra, så att säga. Det har att göra med integrationen, etc. Men inte så att invandringen i sig för med sig något problematiskt. När då judar övriga Sverige, eller när det finns rapporter om det, när samtalet dyker upp, då blir den här osanningen vad gäller oproblematiken i de demografiska förändringarna, den osanningen blir lite för uppenbar. Och därför måste påståenden om judars stundande exodus från Sverige ifrågasättas. I Aftonbladet publicerades en artikel då där Sveriges Radios siffror angreps på mikronivå. Sveriges Radio baserade sina siffror på en undersökning som kunde ifrågasättas, menade man. Sveriges Radio hade brustit i källkritik. Kanske inte. Källkritik är såklart alltid bra. Men sanningen är att den kritiken, även om den kan ha sina poänger i sak, missar den större poängen i reportaget och det som kom fram från både intervjuerna med mig och min vän och från siffrorna som Sveriges Radio presenterade och som har kommit fram genomgående i undersökningar som gjorts gällande bland svenska judar sedan den 7 oktober. Vad är då poängen? Poängen är inte att svenska judar är i massor övriga Sverige. Jag tror inte heller att Sverige kommer att tömmas på judar. I alla fall inte inom överskådlig framtid. Och visst, det finns också israeler som flyttar till Sverige på grund av kärlek eller jobb. Men det är alltså inte det som är poängen. Poängen är att samtalet om situationen i Sverige, om framtiden eller icke-framtiden i Sverige, om en eventuell flytt, det samtalet existerar i högsta grad bland svenska judar. Det vet alla som lever i det judiska Sverige. Alla vet att man pratar om detta. Mer eller mindre allvarligt, men samtalet finns där. Och existensen av ett sådant samtal är indikativt. För så var det inte en gång. Men det har blivit så. Och den förändringen beror på den tilltagande palestinismen och på de demografiska förändringarna och samspelet mellan dessa två faktorer. Det handlar om Israel-relaterad antisemitism som amplifieras enormt på grund av invandringen från arabiska och muslimska länder. Inte så att alla där har en monolitisk åsikt om Israel, men tillräckligt många för att den här rörelsen, Palestinarörelsen, ska amplifieras enormt mycket. Och den här sista punkten då om påverkan, om hur Palestinarörelsen i stort har påverkat svenska judar, får man tänka på en annan händelse som inträffade också i slutet av min period i Sverige för ungefär några månader sedan.
jag närvarade på en konferens som arrangerats av Malmö stad i samband med jubileumsåret av 250 år av judiskt liv i Sverige. Jag fick chans att medverka i en liten workshop tillsammans med en hel del svenska dignitärer där, bland annat från Malmö stad och Malmö universitet, samt 2 äldre judiska kvinnor. De bägge kvinnorna beskrev en mycket dyster bild av sina liv. Ett liv i rädsla, i oro, där de drar sig tillbaka från diverse sammanhang och håller sig borta från centrala delar av Malmö. De talade om antisemitism. Men inte med ett enda ord nämnde de Palestinarörelsen. Inte med ett enda ord nämnde de specifikt människor med ursprung i Mellanöstern som på något vis relaterade till den otrygghet de upplevde. Nu var ju jag där, så jag beslöt mig då för att lyfta detta, och jag sa ju naturligtvis att jag inte kan tala i deras namn. Men att jag gärna vill presentera min teori om vad den här otryggheten grundar sig och höra om de håller med eller inte håller med. Och säga om jag har rätt eller fel. Så jag sa vad det handlade om. Jag sa att det handlar om Palestinarörelsen. Om deras demonstrationer, med sina aggressiva och hotfulla beteenden, om deras symboler och budskap, om en globaliserad intifada till exempel. Och jag tror faktiskt det var första gången som en del vid det där bordet fick höra detta beskrivas i så tydliga termer. Första gången någon klart och tydligt pekat på just Palestinarörelsen. Inte islamismen, inte nazister och så vidare, just Palestinarörelsen. Men när de bägge judiska damerna då fick möjligheten att bekräfta eller dementera vad jag sa, så bekräftade de det till punkt och pricka. De öppnade upp helt enkelt. De utvecklade det själva och de beskrev det i detalj. Och jag kunde se där hur detta var för de icke-judiska svenska deltagarna. Det var detta en ögonöppnare. Och detta är vikten av talspråk. Att benämna saker vid sina namn och att peka på sin fiende. För det är tyvärr det som det handlar om. Tillbaka till intervjun i Sveriges Radio. Förutom frågan om statistiken gällande svenska judars potentiella exodus, så var det något annat som väckte den svenska vänsterns förtret. Nämligen jag. Mitt medverkande var tydligen helt oacceptabelt. Vad som inte kan beskrivas som annat än ett drev drog igång. Vänstertidningen Dagens ETC var nog de som gick allra längst. I en ledare den 28 augusti löd rubriken "När Ekot tog in en rasistisk agitator". Den rasistiska agitatorn var alltså jag, och jag namngavs. Denna podd nämndes också, så i alla fall lite reklam blev det med på köpet. Förutom detta skedde också en hel del på sociala medier. På diverse konton ifrågasattes också från olika vinklar min medverkan. Och det ifrågasattes också specifikt något som jag berättat om under intervjun på Sveriges Radio. Nämligen om hur jag blev verbalt angripen i Malmö på grund av min judiska identitet. När jag en dag var på väg till bussen utanför min lägenhet. En person med arabiskt ursprung, och jag kan nämna att jag vet att han hade arabiskt ursprung, eller har. Inte bara på grund av hans utseende, utan på grund av att han tilltalade mig på arabiska först. Denna person angrep mig alltså verbalt med diverse svordomar och okvädesord relaterade till min judiska identitet. Jag tycker inte om att svära, så jag upprepar inte de här. Men det här skedde alltså helt oprovocerat. Eller ja, jag gick runt med en Davidsstjärna, så det var ju det som var provokationen. Han började då uttala diverse svordomar och förbannelser och så vidare, och sa till mig att gå därifrån, och vilket jag ju ändå planerade göra, för jag var på väg till busshållplatsen. Så jag fortsatte att gå till busshållplatsen och trodde och hoppades att han inte skulle följa efter mig. Men
efter ett tag så såg jag honom närma sig. Och då tänkte jag liksom, han var liksom, han strosade runt där lite, så cirkulerade kring området. Så jag tog en smygbild på honom. Men då hände följande. En annan man, denna gången med arabiskt utseende. Jag hörde honom inte tala, så jag kan inte bekräfta mer än så. Men det var som person som tidigare från avstånd hade bevittnat vad som hade hänt. Det verbala angreppet alltså. Den här personen gick fram till angriparen då, vi kan kalla honom angriparen. Och förmodligen sa han då till honom att han sa förmodligen till den här angriparen då att han trodde att jag fotograferat honom. För direkt efteråt så kom då angriparen, den första personen som angriper mig verbalt, han kom fram till mig och krävde att få se min telefon. Och han närmade sig då väldigt hotfullt, och detta är den springande punkten. Han hade ena armen innanför jackan, alltså klart tydligt, men han höll liksom jackan ovanför sin arm liksom, hade haft dem allt, och gick med armen på ett... jag hoppas att ni får bilden i huvudet vad jag menar. Jag avser alltså den typiska handpositionen när man bär ett dolt vapen. Jag tänkte så att det här kan ju vara en kniv. Det kan också vara en pistol, men jag tänkte då på en kniv. Jag tänkte också att det här kanske är en bluff. Men det är ju inget som det kan man ju inte veta, det visste jag inte då. Hur som helst så kom bussen då precis, så jag kilade snabbt upp på bussen, men den här personen då följde efter mig och krävde att få se min telefon. Samtidigt som man kallade mig för jävla jude, och där kom svordomen, en av dem i alla fall, och en massa andra varianter på det ämnet. Och detta fortsatte på bussen, i början på busshållplatsen och sedan på bussen, och hela tiden var han då liksom gick rakt fram och följde efter mig, och hela tiden med armen liksom innanför jackan, som om man höll något i handen. Och det ska nämnas att absolut ingen, inte på busshållplatsen och inte på bussen, inte busschauffören, ingen sade någonting eller gjorde någonting för att hjälpa mig. Jag tänkte fundera på olika möjligheter att hantera detta, och jag försöker lura honom. Så jag tog upp telefonen och snabbraderade då bilden och visade honom utan att ge honom telefonen. Och lyckligtvis så var han ju inte så smart, så han köpte detta. Åtminstone tillräckligt mycket för att bli en aning förvirrad, så vid nästa hållplats så stack jag snabbt av och ringde polisen. Jag anmälde såklart, upprättade en anmälan. Polisen lovade först att de skulle komma direkt. Så vi skickar en bil nu, det kommer ju ingen bil. Så jag fick ringa upp senare dagen efter. Ringde upp igen liksom, och då upprättade jag en anmälan. Men det tog ett tag då, så fick jag reda på att den hade lagts ner. Men i alla fall, den här historien då ifrågasattes medialt från ett antal vinklar. Inte minst ifrågasattes gärningsmannens motiv. Kan det kanske ha varit så att han angrep mig inte på grund av min judiska identitet, inte på grund av Davidsstjärnan, utan på grund av att jag är sionist eller kanske till och med rasist? Detta är ju ett resonemang som... Alltså detta ifrågasättandet implicerar naturligtvis något normativt. Att det är inte bara det är inte bara så att man vill diskutera rent teoretiskt här om vi ska rubricera detta som rasistiskt, antisemitiskt våld eller som politiskt våld. Utan här finns ju något annat bakom det här ifrågasättandet och det här resonemanget. Här finns en outtalad linje som säger att om vi kan definiera något som inom citationstecken bara politiskt våld, ja, då är det mindre graverande. I alla fall politiskt våld när det rör sig om sionism. Men då är det mindre graverande, mindre illa. Och det förtjänar just det här resonemanget förtjänar att bemötas. Så jag har faktiskt 3 saker att säga om det. 1. Politiskt våld brukar faktiskt betraktas även det som något fruktansvärt. Vi kan ju nämna mordet på Olof Palme som ett exempel på ett politiskt mord som skakade Sverige. Men så även mordet på Ingmarie Wieselgren i Almedalen 2022. Men inte bara mord. Utan även... För jag blev ju gudskelov inte mördad. Men det är ju inte bara mord som ses, alltså politiska mord som ses som ytterst graverande. Utan även till exempel den så kallade attacken i Gubbängen 2024 sågs i det offentliga Sverige med ytterst allvar.
Men vi kan ju dock notera att i alla de här fallen där man såg det som så allvarligt på nyheter och i media och debattörer och inom politiken, i alla dessa fallen kom ju våldet från höger. Men det var punkt nummer 1. Punkt nummer 2 i mitt bemötande av det här resonemanget är alltså att resultatet av resonemanget, att det skulle vara mindre graverande eftersom jag är sionist och aktivist för Israel. Resultatet blir att judars trygghet villkoras på deras politiska ställningstaganden. För att göra detta väldigt tydligt så blir alltså frågan, om en jude angrips så blir frågan, men vad tyckte han eller hon om kriget i Gaza? Det blir en relevant fråga. Resonemanget är alltså i sig uppenbart rasistiskt förtryckande eftersom det begränsar judars rätt till trygghet. Deras rätten till trygghet villkoras på deras politiska ställningstagande. Det var bemötande nummer 2. Punkt 3 är att resonemanget är uppenbart falskt. Jag blev inte angripen på grund av mina politiska åsikter. Så känd var jag och är jag förmodligen fortfarande inte. Jag blev inte och blir inte när jag är i Sverige, eller när jag var i Sverige, på gott eller ont blev jag inte igenkänd på gator och torg. Jag har aldrig någonsin blivit angripen när jag inte gått med Davidsstjärna. Det hände bara när jag hade på mig Davidsstjärna, och det hände vid flera tillfällen. Detta var det som jag berättade om här, men det har hänt vid flera andra tillfällen. Jag har faktiskt testat detta. När jag var ute och promenerade i Malmö, testade att ha på Davidsstjärnan, testade av den. Även om jag efterhand som tiden som situationen blev värre och värre kände mig mindre och mindre benägen att göra den typen av test. Men det var alltså mina judiska symboler som provocerade i alla fallen. Så det var historien om drevet precis innan flytten. Och allt detta hände alltså precis innan jag lämnade Sverige. Men var det då på grund av detta som jag lämnade Sverige? Nej, det var det inte. Eller vi kan säga att instrumentellt spelade antisemitismen en roll. Det väckte någonting inom mig, eller rättare sagt hela processen från den 7 oktober. Allt som hände i Israel, kriget och situationen i Sverige och i västvärlden i stort väckte något inom mig som blivit otydligt genom åren, som blivit undanträngt. På sätt och vis innebar alltså den 7 oktober början på ett återuppvaknande inom mig. En återgång till vad jag var när jag var 20 år en gång och först flyttade till Israel. En återgång till liknande känslor och till liknande drömmar. Till en djup känsla av kollektiv och nationell tillhörighet i Israel. Och nu är jag alltså här. Tack.